Ja, då måste du. Skjuta en vagn här. Jag vet inte om det skulle kunna vara ammunition eller om det är kanon och skjuta. Ja, kanon, eller det är väl säkert både också. Ja. Panel. Ner i bunken. Ja. Jag måste fan ha gjort det här. Jävla shining korridor alltså. Ja. Gå och säga åt den. Den funkar inte den första attraktionen. Är det ligger den här? Vet, vet de om att den ligger kvar? Nej, men det här är väl ut mot gården va? Ja, men vad jävligt dåligt att ha fönster då i sådana fall. Det är en fästning liksom. Bara hoppa in här då. Det måste ju vara bara inte för att göra för sin skull eller någonting. Måste ha betong bakom den. Ja, det var stålluckor. Ja, det är inte Hollywood, det är inte balsamdörrar. Nej. Ja, det här är vandrar hem då. Ja, tjena det. Ja, det är jag som är doktorn. Hon har precis kommit in här. Vi är på Gotland nu. Inga raukare grejer va? Så... Det är så här piss... Det är så här Lasse Kongo-grej. Ja. Det är en institution-grej. Det ser ut med betalkakuset. Ja, det här är så här en gammal hedlig. Waterbottle. Waterbottle. Bakatjong! Fy fan, vilka jävla märken som är lediga. Vad är det här då? Det är så här... Får man röra mig? Nej, jag vet inte. Bara på och kladda på det direkt. Ja, det är så här. Kika på. Tjuvkika. Vad är det? Så här konsumetikett på den, eller? MKG. Mm, hang grenade. Du känner på den. Varför har de inte lagt ut en riktig för? Jag skulle vilja hålla en riktig. Elias 3. Ja, men känn på handgranaten. Känn på handgranaten. Ja, det var inte mycket de hade att försvara sig med. En handgranat och lite skott då. Ja, och så en tjuvkikare. Eller hur? Ja. Den kommer man långt på. Ja, ja, fan ja. De heter kyckling nu. Ah, kyckling. Hur fan, alltså vilket del av schysst hotell. Det luktar rödbetter där nere också. Så ofta. Ja, du måste ha dragit snö ihjäl. Så här grymt bekväma sängar va? Hästen så. Ja, här är så här betal. Ja. Här ska man spela in. Hade du bossen med dig eller? Ja. Så har vi inte 3000 pengar. Herre du, jag sa ju åt dig att du skulle inte ta med dig din bolare. Utan vi skulle göra upp den här affären man på man. Så du får silla tillbaka och hämta dem där lite senare. Vad är det för grejer? Ja, här är Leif G.W. Perssons. Jävlar att de hade så här då. Ja, G.W. Ja, här är en sån här sedelförfalskare.
De pressar sedlar här nere i bunkern. Nu har de gjort ett helt museum och bara, ja, det är andra världskriget, du vet, de skyddar lite, skyddar delar av Gotland, men egentligen så var det en stor jävla sedelpress. Ja, här är sedel här, va? Ja, här. Här har vi boven. Sedelpress. Indianexa här. Ja, sån hade de här. Men ring, ring. Hallå, jag ska till Hjelm. Vänta nu. Hjelm, vad har vi han? 354, va? Ja. Det är ju en sån jävel. Ja, man är ledig. Telefonväxel liksom. Ja, här måste det vara en som är äldre, ännu äldre. Max 20 stycken anknytningar. Mm. Sen var det sån här Telia-kö som man kommer i idag själv. Ja, sån där morsa. Nej, det är en sån här tidig sittcykel. Ja. Alltså träningscykel. Du sitter med skinkorna här alltså. Ja. Och så ryggen. Och trampar där. Och så trampar du fram. Det är träningscykel kombinations elverk till den där. Ja, ja, ja. Du cyklar och så kör morsa signal samtidigt. Ja. Fast det är olika morsa modeller. Vissa var ju lite lyxigare än andra. Här är en som du kan sätta i pannan. Morsa. Det luktar rödbättre i hela bunken här. Och allt det här säkert som är här, det kan man ersätta med en liten mobiltelefon idag. Ja, absolut. Fast du vet, på den här tiden var det byggt på sån jävla järn så att det går inte att flytta ens. Va? Nej, men det är ju såhär stabila grejer. Man kan skjuta på dem från kanoner. Ja, precis. Bara bilstereo på den tiden. Det ser ju som den här. Då var man ju nästan tvungen att... jag har sagt åt Pettersson att hjälpa mig, men han kommer inte. Man fast inne med telefon orkar man inte ens lyfta. Vi skämtar om det här nu. Bara, hallå? Du har ju ett sparat samtal från Hitler riktigt, som aldrig har gått fram någon gång som vi har hört nu. Hallå? Bara, hallå Isak? Jag bara, nej mamma, jag vill åka och köpa glass. Gjorde de inget annat än sände radio härifrån, eller? Men det funkar. Ja, nu tillkallar du personal. Ja, det fan, man får ju panik när man hör det här ljudet. Alltså. Du vet, man har sett filmer och grejer. Men man vet att när den här börjar låta, då börjar det gå åt helvete. Alltså. Du vet, det har varit kärleksscen i filmen och grejer. Du vet, pussscen och de har legat och käkat ost och grejer. Så har man att musikövergången börjar låta så här. Men det är gammal. Ja, då är det kört. Vad fan, det måste ju funnits större sovsalar. Eller hur? Vi har ju typ bara sett en. Om de bodde 300. Var ju satt alla och lana, eller? Ja. Den matbord, här är matbord. Skedde vi ner fällan, korridorsbordet. Så följer man upp, så följer man ner. Ja. Ja, om de inte käkar framför datorerna när de vanar. Ja. Kan man inte få sån här doft som det är här hem, alltså på, som doftljus hem till lägenheten? Eller hur? Luktar fästning. Ja. Luktar ju för fan död hemma. Bara, åh, vad gott det luktar. Ja, det köpte sån här andra världskriget tvål. Det är fortfarande verkstadskillens brännvinsflaska som står kvar här. Ser du? Ja. I Spanien. Ja. Blanco, det var det bästa han visste. Eller vad fan är det här? Är det en monotel-cocktailbomb eller? Ja, det är superbra. Åh, fy fan. Och kolla här då. Chips på konsert. Åh, fy fan. Det ser du det? Men det är så här med tyska örnen. Ja. Det är asbra. Och så såg du det redan på den tiden så fanns det Eldorado. Och Diva. Jag visste inte att det var ett så gammalt märke. Nej, inte
pizza där. Ha, ja. Jag ser vilka långpizza spelar. Och här våfflar de degen med. Ja, när de hade en stora pizzan utrullad så rullar de den. Och varsågod capricciosa. Ja, här är ju köttfärs eller pizza degskvarnen. Ja, du kunde bara göra GP med den maskinen. Här, ja. Här blandar de stora jävla pizzasåsen. Ja, två. Vad hade du i din då, tror du? Ja, här tror jag ostås eller? Sådär mycket alltså? Ja, fan, 300 man är ju hungriga, vet du. Där ser man ju nästan att det har varit en degblandare. Att det sitter kvar fortfarande lite grann. Eller hur? Ja, pizzadeg. Usch. Patientrum. Ja. Ja, vad tycker du om det? Ska vi ta lägenheten eller? Ja. Det verkar stabil eller? Ja, men det var ju fint. Ja. Väldigt härligt. Här har vi köket då. Här har vi... Ja, det finns allting. Det är ugn, mikro. Fyra plattor. Vedeldad spis. Kanske inte snabbaste, men tack så gott. Ja, förstår ni, den där var fylld med käk också. Propagandarummet. Ja. Här inne kör de med mycket overhead bio och sånt. Ja. Det här kort knäppte de med. De hade ju filmkväll. De här killarna hade filmkväll. Då knäppte de där korten när de kollade på Toy Story 1. Ja, fan. Ja. De är lite hårda som har tagit ner maskingevärerna i biorummet också. Ja, det är hardcore alltså. Alla satt i hörnen där och pratade med varandra. Så ingen satt i bord i mitt, alla bara satt i hörnen. Ja, precis. Där borta satt det tre. Satt det några längs väggarna. Ja, vad tycker jag, Andreas? Ska vi ta lägenheten? Jo, fan, alltså. Alltså, det är spottar, tak och grejer. Ja, framförallt köket. Ja, gillar du det? Ja, jag brukar spendera mycket tid där. Så. Kul att du gillar. Ja, matborden är ju rätt praktiska. Man kan fälla upp allting. Ja, ja, ja. Nej, jag tyckte sovrummen var väldigt... Tilltalande. Ja, inbjuden. De är mysiga på något vis. Ja, jo. Du kände också? Bra fan, ja. Färgskalan var rätt fin också. Ja, jag älskar de här betongblockerna som är typ 80x80. Jättetrevligt. Ja, här kan man ju se de som har bott här tidigare som har haft lägenheter. Den här killarna, vet du. Men fan, måste det vara fler sovsalar? Ja. Eller var det så? Så det är inget skämt. De satt och lana här. Eller så kör de dygnare. Han måste ju vara i tortillkammaren eller någonting. Du vet, bakom väggen här bara. Det är var du gömt pengarna? Och det är lätt att spola av där. Ja, precis. Som bara... Nästa. Ja, du ser. Här är fäst i golvet. Det elektriska stolen. Ja, men jag satte fast den på stolen. Det var så här el... Ja, men just när de hade en som var här som de skulle förhöra, så satt han här och så när de visste att de skulle gå in i lite hårdhäntare episod med han, och sa han, stäng dörren. Då började de bearbeta. Ja, började de bearbeta. Så fick de fram information. Ja, här måste jag ha kassavalv. Här vill man inte bli instängd i den här. Fy fan. Den här dörren tar man sig inte ut ur. Och så har de sparat lite. Det är den här kassavallen de byggde för de här pengarna som ligger här. Det är den här de har försvarat. Den. Jag vet inte om man ser dem där också. Ja, det är många som har försökt. Till och med jag ska försöka. Ja, precis. Kom igen. Hur fan. De har försökt ändra sedan 1914 eller vad var det? När det var klart. Du är in där.
Ja, det ska jag göra. Är det idag då? 19 är det. Visst är det det va? 19. Sjunde va? Ja. Det är inte varje dag jag skriver autograf. Så nu har de tur att jag har skrivit in mig här. Nu kan ni alla andra som vet att träffa på enklare, för jag har varit här 19.07. Här är det lite bassor och grejer. Får vi se dig med fullmondering? Ha ha ha.